Hej och välkomna till dagens avsnitt av LTHs julkalender. Förra veckan så pratade vi om 3-sekundersregeln. Alltså att det tar 3 sekunder för bakterier att ta sig från golvet till maten när matramlan är på golvet. Vill du se det avsnittet så kan du klicka på länken i beskrivningen nedan. Men det vi kom fram till i alla fall var att det här är en myt. Det tar betydligt mindre tid för bakterier att ta sig från golv till mat. Men vi kom också fram till att det här ändå inte spelar så stor roll. För bakterierna som finns på vårt golv, de är inte speciellt farliga för oss. Så det lämnar oss ju lite med frågan, är bakterier onda eller är de goda? Ska vi se på dem som att de är våra fiender eller kanske snarare som att de är våra vänner? Ja, om precis det här ska vi faktiskt prata om idag. En bakterie är en encellig mikroorganism som saknar cellkärna. Och jag tror att ordet bakterie klingar ganska negativt för de flesta om man tänker på sjukdom, man tänker på fara, man kanske tänker på död till och med. Och det är ju visserligen sant att det finns många bakterier som är skadliga för oss, men vad många nog inte tänker på att bakterier också är rent livsnödvändigt för oss. Och vi har återigen valt att vända oss till Åsa och Elisabeth som jobbar på Institutionen för livsmedelsteknik här på LTH för att fråga dem om just goda bakterier. Ja. Men bakterier finns ju runt omkring oss, överallt. Precis. Precis överallt. Och vi får ju i oss dem med maten varenda dag. Mm, vi har dem på huden, vi har dem i tarmarna. Ja, och de ska vi ha där. Det är jätteviktigt för oss ju. Och de allra flesta är goda. Ja, och de hjälper till att försvara oss. Precis. De pratar med vårt immunförsvar. Det gör de. Och det gäller att ha en bra sammansättning av dem. Men sen är det ju också, visst kan vi få i oss dåliga bakterier och vi kan bli sjuka. Men det är långt ifrån alltid. Bara för att man får i sig en dålig bakterie blir man inte sjuk. De allra flesta dör i magen redan. Ja, och det behövs ett visst antal för att göra oss sjuka. I vissa fall är det ett väldigt litet antal och i de flesta fall så krävs det ju en del. Ju. Mm. Så är det. Bakterier har vi både inuti och utanpå vår kropp. Man kan hitta dem i munnen, i näsan, på huden och framförallt i tarmarna till exempel. I tarmarna så har vi faktiskt nästan 100 000 miljarder bakterier. Och det här är faktiskt 10 gånger mer än vad vi har vanliga celler i kroppen. Vi är alltså till 90% bakterieceller. Vi har hundratals olika bakterier som lever i och utanpå vår kropp. De allra flesta av dem är goda och jobbar dygnet runt för att vi ska må bra. Men egentligen så är det lite dumt att prata om bakterier som onda eller goda för att bakterier är lite mer komplexa än så. Bland annat så finns en bakterie som kallas för E. coli-bakterien och den lever i nedre delen av våra tarmar. Och den är direkt livsnödvändig för att vi ska kunna smälta maten som vi äter. Men hamnar E. coli någon annanstans än just i nedre delen av tarmarna, ja då kan den orsaka infektioner i både hjärnhinnor, blodbanor eller urinvägar. Man kan se det lite som att i tarmarna så är E. coli vår vän men utanför så blir den vår fiende. Och om du skulle ha oturen att drabbas av den här typen av infektion eller att du kanske får en öroninflammation eller en ögoninflammation, ja, då är det väldigt vanligt att man får just antibiotika. Och antibiotika är en svamp eller en bakterie som man använder för att döda de här ovälkomna bakterierna i kroppen. Och just antibiotika har Åsa och Elisabeth en väldigt viktig sak att säga om. Och sen har vi ju det här med antibiotikaresistens. Yes. Det är ett stort problem i världen idag faktiskt. Och antibiotikaresistens, det menas ju att bakterierna har förmåga att överleva. De kan ju överleva även om man äter antibiotika. Precis. Och sen är det ju en annan sak som är farlig med detta också. Och det är ju att det kan föras vidare ju. Den här resistensen som det kallas, eller motståndet mot antibiotika, kan föras över från en bakterie till en annan. Så får man fler som har samma motstånd ju. Och då fortsätter man att vara sjuk även om man äter antibiotika såklart. Sen är det också jätteviktigt att inte avbryta en antibiotikakur. Utan att man tar den fullt ut. För att annars så tar man inte död på alla bakterierna ju. Kan det vara någon som överlever och de delar sig så otroligt fort. Så de blir många så snabbt. Och då kan man bli sjuk igen. Så är det. Vi vill faktiskt också betona hur viktigt det är att man fullföljer sina antibiotikakurer. Både för sin egna skull men också för alla andra. Så att inte de här extremt farliga bakterierna lever vidare och skapar en slags antibiotikaresistens.
Men det är viktigt att tänka på att bakterier är inte onda i regel. Vi består ju som sagt till 90% av bakterier. Bakterier är en bra grej och vi behöver bakterier för att kunna leva. Så var inte rädd, ta inte för mycket antibakteriell tvål eller antibiotika. För då har du ihjäl alla bakterier, även de goda. Det var allt för idag. Vi ses igen som vanligt imorgon. Hej då! Hej då!